Vi på Uppsala konstmuseum är stolta över att visa upp Maj Brings konst. Det är första gången hon visas i så stort format. Maj Bring föddes i Uppsala 1880. Hon studerade först till konstnär i Sverige och reste sedan till Paris. Där inspirerades hon av kända konstnärer som Pablo Picasso och Paul Cézanne. Men framförallt kom hennes lärare Henri Matisse att betyda mycket för henne. När hon kom tillbaka till Sverige startade hon en konstskola. Och där fick varje student uttrycka sin egen känsla. Det var precis så som Matisse undervisade. När Maj Bring blev äldre förlorade hon synen. Hon började då arbeta med ny teknik och med nya material, som till exempel pärlor och paljetter. Och det gav en ny tändning och en större frihet att uttrycka sig som hon ville. Kom till Uppsala konstmuseum på slottet. Välkommen!